Välkomna tillbaka allihopa, det var länge sedan vi sågs. Det första ni kanske märker är att ljudet är annorlunda i videon. Det är på grund av den här grejen här. Det är en mikrofon som vi äntligen skaffade för att få bättre ljud. För vi har inte haft den bästa ljudkvaliteten på mina videos, om jag ska vara helt ärlig. Så det har även ni sagt till mig, så nu förhoppningsvis ska det bli mycket bättre. Nu kommer det komma upp videos på kanalen för att skolan är slut och mina prov är slut. Och nästa termin kommer börja om några veckor. Så ja, jag har lite tid att lära upp videos nu, så det blir riktigt nice. Den första videon jag ville lägga ut på kanalen var alltså en player review på Second Inform Pogba. Som min syster packade, har ni inte sett det får ni se den i det senaste klippet på kanalen. Några av er trodde inte att det var en Second Inform Pogba utan att jag bara trollade er eller någonting. Men ja, i denna videon kommer ni i alla fall se att jag har Second Inform Pogba. I denna videon så kommer vi alltså ta och prata samtidigt som det spelas upp klipp. Det kommer inte vara live alltså commentary, utan jag kommer bara prata om hur det var för mig när jag spelade honom. Jag spelade alltså ungefär runt 8 matcher i division 1. Så det var inte väldigt många mål eftersom det är så många bra motståndare man möter i division 1. Men ja, jag kommer bara prata överlag vad jag tyckte om Pogba. De första matcherna, jag tror första 2 matcherna, så spelade jag Pogba på CDM-positionen bredvid Matuidi. Och så körde jag Kevin De Bruyne på CM och CAM-positionen. Han var väldigt bra faktiskt på CDM-positionen. Han vann de flesta bollarna, han tacklas bra, han är väldigt, väldigt stark. Och han vinner också nickdueller i luften. Så jag hade inga problem med honom på CDM. Grejen är, när man lägger så mycket pengar, eller nu har jag packat honom som tur är, men om man köper en sån spelare som Pogba och använder honom som CDM, så får man inte ut så mycket utav honom och hans kvaliteter. För att Matuidi, som är i princip samma sak på CDM-positionen, han vinner ju tillbaka bollen och så här, han är väldigt stark. Så jag fick inte ut så mycket av Pogba från CDM-positionen som jag ville utav Pogba. Visst, han var jättebra CDM, men jag ville ha mer utav Pogba, jag ville att han skulle vara med i anfallet. Så jag bytte om när jag spelade de resterande matcherna. Jag satte honom på CM och CAM-positionen, så ville jag bara prova hur han skulle prestera för mig när det gäller anfallsuppbyggnandet och så vidare. Det som är väldigt positivt med Pogba, han är en sån här stor och stark spelare, precis som till exempel Yaya Touré eller Vidal. Men det som gör honom så speciell är att han är smidig. Det är inte ofta man har en sån stor och stark spelare fast som är smidig. Det är det som gör Pogba väldigt, väldigt speciellt. Och jag har skrivit här att han har väldigt bra vänsterfot också. Han har 4-star weak foot. Men alltså hans passningar med vänsterfot var fantastiska. Alltså långpassningar menar jag då. Långa passningar, hög djupledsboll, såna här passningar. Han var väldigt, väldigt bra på dem, även med sin vänsterfot, vilket förvånade mig lite. När jag satte honom på CAM-positionen så var det lite mer intressant. Jag kunde få till fler mål, han var med i anfallet och när vi passade till Zlatan och såna här och så vidare. Det som gjorde honom mycket bra på den positionen var att han kunde skydda bollen väldigt bra. Ni vet, om man håller in L2 tror jag på PlayStation blir det då. Jag vet inte vad det blir på Xbox, RB tror jag det är. LB. Så skyddar han bollen och han är väldigt bra på det eftersom han är stor och stark. Oftast har man en sån svag cam som till exempel någon Özil eller kanske någon Santi Cazorla. De är inte så starka och inte så bra på det, men Pogba, han var faktiskt absolut riktigt bra, fantastisk på det. Och jag har några klipp som ni säkert kommer se som rullar på samtidigt som jag pratar. Han har också jättebra bollkontroll. Det förvånade mig, för att jag trodde han skulle vara lite klumpig. Men han var faktiskt väldigt, väldigt bra på att kontrollera bollen. Kanske det är för att jag har hans second in form, jag vet inte. Och sen hans långskott, vi vet alla att han är jättebra. Han har jättebra långskott. Ja, jag gjorde inte så många långskottsmål däremot. Han hade många bra lägen, men han gjorde nästan inga mål som jag, när jag spelade in i alla fall. Det tror jag inte, om jag minns rätt. Hans avslut är så där. Alltså han satte när han kom en mot en mot målvakten. Men det var liksom, han borde sätta dem liksom. Hans avslut, alltså finishing stats, är inte så bra. Det ligger bara runt 75 tror jag. Hans second inform 71, hans normala kort. Så det är faktiskt inte så jättebra.
Men som tur är, en mot en mot målvakten, när jag spelade in så satte han sina lägen. Så det var ju väldigt, väldigt bra. Vad är det som gör då Pogba speciell? Det är ju, har jag skrivit upp här, till exempel hans 5-star skill moves. Alltså det där är ju helt fantastiskt. Om ni är bra på skilla så är Pogba alltså ett självklart val. Jag är inte så jättebra på skilla, jag skillade lite. Jag tror samtidigt som jag säger det här så kommer jag lägga till några klipp där jag skillade. Så om ni är bra på skilla så är han jättebra på det. För han är 5-star skiller, det är inte ofta man har det på en CM, CDM, CAM-position. Oftast brukar det vara på kanterna som man har de spelarna. Så det gör honom faktiskt riktigt, riktigt farlig. Det hänger ihop med det här som jag sa i början, att han är väldigt smidig. Inte bara stor och stark, utan han är väldigt smidig. Det gör honom otroligt speciell. En annan speciell sak med Pogba, han är en sån spelare, eller en sån mittfältare, som kan spela överallt. Han kan ju spela som CDM som jag sa. Han vinner ju bollen och han är stor och stark och så här. Men ja, han är inte, du får inte ut det som du vill gärna ha, eftersom han kan så mycket mer, Pogba. Men man kan ju spela honom som CM till exempel, eller som en CAM. Det funkar faktiskt hur bra som helst. Det var de positiva sakerna som jag kan ta upp här om Pogba när jag spelade honom. Nu kommer vi till, låt oss säga, negativa saker. Vad är det som är negativt med Pogba? Jag tror inte det är så mycket som är negativt med Pogba egentligen. Det jag hade sagt är självklart priset. Han kostar ju överdrivet mycket. Det är nästan ingen som har råd med Pogba. Jag hade bara turen och kunna få honom second in form då liksom. Så jag kommer ju självklart sälja honom efter den här videon, vilket jag redan har gjort nu när jag spelar in det här. Så kommer jag köpa även hans normala kort och sen spara de resterande coinsen. Men alltså, är han värt de här coinsen, så kommer jag definitivt säga absolut inte. Ingen CAM eller mittfältare är värd så här mycket coins. Jag sålde honom för 1,6 miljoner, vilket är, alltså det är sjukt mycket. Hur kan man ens få så mycket coins om man inte spelar Foot Champions och är riktigt, riktigt bra och packar bra spelare liksom? Det finns liksom inget annat val. Är han värd de här coinsen? Jag tycker inte det. Jag tror inte jag har så mycket mer att säga om Pogba. Tyckte ni om den här typen av videos så får ni jättegärna lämna en like eller en kommentar. Vill ni se någon annan spelare som är ganska dyr, en play review på den spelaren, så kan ni jättegärna skriva det i kommentarerna. Så om jag har råd med den spelaren så kommer jag absolut göra en play review för er. Jag hoppas alltså vi syns snart i de kommande videos framöver. Så får ni ha det en trevlig dag eller en trevlig kväll. Ha det gött allihopa.